Guys, denna gång, förlåt för det som hände, denna gång ska vi kolla på Tolles and Tears från TLC. Tävlar man med slåss efter att tävlar med kärliga behov avbryts på scenen, småbarn och trio. Och så säger man det på engelska. Pregnant moms fight after special needs concert is interviewed on stage. Tolles and Tears. Ja, det är det som du sätter koll på. Tolles and Tears. Ja, tävlande mor slåss efter att tävlat med ett kärsligt beroende. Mamman tävlade med ett kärsligt beroende. Tolles and Tears. Ja, den videon har jag länkt i beskrivningen. Nu kör vi. Okej, okay, nu kör vi. Okej. Okay. Kelsey's mom. Becky. Okej. Okay. I have people made me. I don't know. Okej. Okay. Ja, de här barnen, de vill inte. Jag ser det på henne. Okej. Okay. Jag vet att... Nu svär hon. Nej. Jag vet att de här barnen vill inte. Flickan bryr sig inte. Den lilla flickan bryr sig inte. Windy. Okej. Okay. Jag svär, de vill höra svärord. Bara. One. Not play this game anymore. Okej. Okay. Papper och... Ja. Förstår inte mycket vad de säger för jag är inte så bra på engelska. I don't know. Hon är pinsam. Hon vill verkligen att sin dotter ska vinna. Wow. Hon har på med sitt barn så här. Eller någonting. Bara. Whatever. Och den här lilla dottern vill vinna. Hon bara. Harry's mom, Becky. Gud vad den där föräldern är tokig. Va? Fashion. Det är inte bra, det är inte bra. Va? Va? Okej. Okay. Och så filmar han självklart. Det är inte imponerande. Det är inte imponerande. Det är fakta. Det är inte duktigt. Jag tycker synd om barnen som ska bli tvingade på att göra. De vill inte. Jaha. Och... Bara, sluta jubla sådär. Det blir inte bra ändå. Det ska bli vad som måste öva. Nummer 14. Va? Den andra. Och så här, självklart filma alla. Nej. Number 11. Harry. 7 år. Kan hon bara sluta? Bara, föräldern slutar. Bara, hon är galen den här mamman. Det är sjukt galen. Okej. Okay. En av dem bara gjorde så här.
Har ni blivit avbrutits på senare? Åh, herregud. Hon är galen. Hon vill verkligen att det ska gå som hon vill. Men det blir inte allt så. Bara sluta, det är pinsamt. Barnen behöver inte hämta sina föräldrar. Det är inte alltid barnen vill. De här föräldrarna är galna. Wow. Det var inte imponerande. Barnen vill inte ens. De vill inte. Hon är inte helt nöjd, men hon kanske döver tillräckligt. Plus barnen vill inte. Jamie heter pappan. Wow. Gud vad det bråkar. Kan de lugna ner sig? Fan vad de tjafsar. Sluta tjafsa! Kan mamman bara sluta tjafsa? Det är som ett jävla liv. Sluta tjafsa! Det bara... Ja, du. Ja, typ så. De bråkar bara för en jävla tävling. Vad är det för problem? Gud vad de tjafsar och bråkar och ja. Alltså, det är galna mamma. Galna föräldrar får utbrott efter för det blir fel. Ja, missförstånd du. De behöver inte svära massor. Hur fan? Wow. Flickan i bakgrunden bara så här. Filma. Ja. Ja, nej, det är ja. Galna mammor. Excuse me, ursäkta mig. Ja, det var denna TLC-videon från Toddlers and Terrors. Galna föräldrar på Toddlers and Terrors. Vilket jävla tjafs det blev i slutet. Bara för en jävla uppvisning att det inte blev som du ville. Eller att det blev tjafs för att den ena gick det bättre och den ena gick det sämre för. Vad är det för? Det är bara en jävla tävling som inte ens betyder något. Toddlers and Terrors tävlingar, de är dåliga. Ja, jag tycker det. Ja. Men det var denna TLC-videon jag skulle reagera på nu igen. Säger jag, gilla och kommentera, prenumerera, sätt ringklockan och dela som ni alldeles video. Kommentera om ni vill se mer TLC-video. Så ses vi i nästa video. Nu är jag lite täppt i näsan. Ja, jag blir så ibland. Ja, vi ses i nästa video. Hej då!